Tack så mycket, herr talman. Det var med ett visst intresse jag läste igenom listan på de svartlistade. Intresse berodde på att vi har hållit på med den här saken ganska länge. Det där bredvid mig här i salen har jag med Argentini, och det är ungefär 6 år sedan vi försökte få ordning på det här, på de här listorna, utan att riktigt få ordning på dem. Och när vi läser igenom argumenteringen kring vilka länder som har satts in på den här listan, så blir jag ännu mer förvånad. Av den enkla orsaken att i alla de bankskandaler vi har sett under den senaste tiden, så finns det ett återkommande mönster. Det mönstret heter Ryssland. Det kan hända att de som skriver den här listan har ganska liten erfarenhet av hur det ryska systemet fungerar. Jag har faktiskt bott i landet i 6 år, och det där, och jag måste säga att jag är djupt förvånad över att man inte tar det här mer på allvar. Vi har sedan det där Sovjetunionens sammanbrott har vi sett ett systematiskt skälande av statlig och annan egendom, som sen via diverse kanaler förvandlas till egendom ute i Europa eller i skatteparadis. Det är ju det som har varit den genomgående egenskapen i alla de bankskandaler vi har sett. Och att inte sätta in Ryssland på den här listan antyder för oss att man inte riktigt allvarligt överväger hur det här ska handskas. Och det här kommer tillbaka till oss i form av ett minskat förtroende för de europeiska institutionerna. Vår uppgift är att slå vakt om förtroende och se till att det vi gör på den internationella arenan också är av den kvaliteten, av den kalibern, att våra medborgare tror på att vi är faktiskt ute och försöker få ordning på penningtvätt, på terrorismfinansiering och på skatteparadiser. Tack, herr ordförande.